God morgon allesammans. Vilken dag det är idag. Det är inte bara Sveriges nationaldag utan det är sillens dag. Och jag älskar sill, så jag älskar den här dagen. Därför är det ju självklart att jag ska ge mig på lite sill. Och inte vilken sill som helst, nämligen en av mina favoriter, matjessill. Jag ska göra ett jättevackert fat, ett matjessillsfat med alla goda smakkompisar som matjessillen har. Vi har kokpotatis, ägg, det är dillröl och gurka. Vi har rädisor och brunt smör och det kommer bli så smaskigt. Vi sätter igång direkt med att skiva lite kokt potatis. Ta sig an äggen, de hårdkokta äggen. Och just när det gäller en sån här rätt där man har väldigt få ingredienser, det är inte så mycket. Det är så viktigt att allt som är med verkligen är så gott. Så köp gärna goda ägg så här på sommaren när hönorna är ute och sprätter och man får den här fina gula gulan. Det är som skillnad på ägg och ägg, det kan jag lova. Hörrni, den här rätten, den är världsbäst att göra om man ska bjuda lite folk på ett gott sånt häng, tycker jag. Då kan man göra en stor sats av det här. Lägg upp en stor skärbräd eller någon bricka. Och förbered fram till det att man hackar på löken och dill och slår på brunt smör. Det kan du göra på morgonen och servera sen på kvällen. Det är perfekt bjudmat i sommartid, tycker jag. Alltså matjessill är ju något av det somrigaste vi har i smaker om du frågar mig. Jag älskar matjessill. Det roliga är att namnet kommer faktiskt från det holländska namnet för jungfrusill. Och jag har en gång försökt mig på att göra matjessill hemma. Det var mycket kanel, nejlika, kryddpeppar och sandelträ inte minst. Och där gick sista, eller rättare sagt näst sista detaljen på tallriken. För nu återstår pricken över iet om du frågar mig. Nämligen lite brunt smör som smakar så otroligt gott till just matjessillen och gurkan och löken och potatisen. Supergott. Vill ni göra detta, vilket ni självklart vill, så hittar ni receptet på köket.se. Gör det idag. Eller kanske gör det till midsommar om några veckor. Perfekt att komma till midsommarfesten med ett matjessillsfat. Ha det gott hörni. Hej, hej.